Hej hej och välkomna tillbaka till min kanal här på YouTube. Idag kör vi Build a Boat och del 2. Ja, det här är del 2 av Roblox gaming serien. Och ifall ni ser på det här så var det filmat en dag sen. Så det här är filmat direkt efter första delen är uppladdad faktiskt. Ja, men vi orkar inte göra en video varje dag så... Vi kommer bara filma 2 per dag och lägga ut en nästa dag kanske. Ja. Så vad vi kommer göra nu är att vi är i Build a Boat just nu. Och jag ska se här. Jag vet inte riktigt vad jag ska loada här. Kanske. Here's a big plane. Ja, jag kan, den ska jag visa jag faktiskt den här. Det är ett flygplan som jag byggde. Det är lite större. Jag byggde typ, det här var några dagar sedan. Jag tror det var igår eller några dagar sedan. Om du vill se mitt jättestora flygplan som inte är klart, då kan jag visa det snart. Ja, fast det här där tog faktiskt inte så länge att bygga. Det var typ bara en halvtimme. Min är halvtimme. Väldigt stor med jättemånga saker. Och så, en macro. Ja. Så vad vi kommer göra nu är att vi kommer nog bara flyga till slutet och få pengar. Så nu launchar vi. Och nu kommer ni få se, här är det en ny bana faktiskt. Den här banan är helt ny. Ja, men så, om ni vill kan ni köra med oss såna här delar. Ja, faktiskt. Ifall ni vill vara med i våra videos, det här kanske kommer senare, men skriv er username så kommer vi frienda er tillfälligt ifall ni vill vara med i nästa video. Då kommer vi skriva ett meddelande när vi ska göra nästa video, men det kommer vara, då kommer det typ vara kanske som... mitt på dagen eller något sånt. Mm. Så vi kommer skriva till er på Roblox när vi ska göra en ny video. Och ifall ni inte ser meddelandet så får ni vänta tills nästa video. Ja. Och vi ska försöka göra så alla som kommenterar får vara med i våra videos ifall de vill. Mm. Så ja, det kanske kommer om några veckor. Vi kommer inte göra det direkt nu. Vi ska bara vänta en liten stund för att se ifall det här kommer typ, ifall det går bra att göra såna här videos och se ifall personer likar dem eller typ ifall någon gillar dem eller ifall några subscribar för dem. Så ja, det kommer nog komma lite mera videos om... Nej, det blir bra. Ja. Och här, ifall ni undrar det här då, varför gör du det där? Det här är, den där banan är omöjlig att åka med ett flygplan igenom för man blir nedskjuten direkt. Så vad vi kommer göra är att vi kommer bara åka över den så här, sen åka igenom den här portalen. Vi åkte igenom den andra också, så då tror den att vi har åkt igenom hela grejen. Om du kollar på det här, chill for real, snälla inte fixa glitchen. Ja. Jag vet inte ens ifall den fungerar, den glitchen, fast vi gör... Det är typ ingen glitch, det är bara något useful. Ja, jag vet inte ens ifall den ens räknar att vi åkte igenom banan. Kom igen. Men nu kommer vi i alla fall claima skatten här. Så det var jag som fick den först, men... Nej. Jag vet inte riktigt, nu har vi kommit till slutet en gång. Jag vet inte vad vi ska bygga nu. Vi kan bygga med plattformen. Vi kanske bara unboxar lite grejer. Vi har byggt en plattform eller något sånt, någon grej. Men nu kommer jag unboxa en kista här. Så vi har lite mer blocks här. Och kanske vi kommer AFK farma. Men inte i videosarna så vi kan ha mer block. Jag ska bara visa vår AFK farm här. Så här är den. Och vi ger credit till en kille som gjorde det. Jag kommer inte ihåg vad han heter, men...
Inte vi jag tog heller. Det var typ, vi ordnade någons team och sen hade han en sån här AFK-form och den var typ exakt så här. Så den här grejen ska man flyga och hänga upp någonstans, så kan man teleportera in där när man respawnar och sen får pengar automatiskt och sånt. Så den fungerar, men den är väldigt svårt att få igång. Det tar typ 20 minuter för att få igång den, då kanske 15. Så... Och hur man bygger den här snurrmaskinen, den är väldigt svår ibland. Ja, här kan ni se. Det är bara ett hjul här och sen snurrar den runt. Men vad jag har gjort här, ibland får man bara bygga ett block här och sen scala det. Och unankern, den kommer den bara ramla av. Så nu har jag scalat den lite så att den åker in i hjulet så den sitter fast. Jaha, det har inte jag gjort. Men nu ska jag se vad mer vi har för grejer att visa här som vi har byggt. Jag har även sånt. En AFK-form fast den är inte klar. Där borta är min. Som vi kan se här borta. Jag stulde Alexanders idé typ. Ja. Om ni undrar varför det är två thrusters här, så kan jag visa er. Jag ska bara hoppa in här lite snabbt. Jag ska även hoppa in. Inte launcha, men jag ska bara... Nu kommer jag göra unanchor. Vänta, båda ska vara igång. Men sen... Ifall jag klickar på den här längst bak ser man att man då ser man att jag åker snabbt. Men om jag trycker på den där åker jag sakta. Och det är så man kan åka snabbt till ett ställe och sätta fast den. Sen efter man har satt fast den, när man ska sätta fast den, då sätter man på den sakta motorn så blir det enklare att pricka. Men man kan grappla dem. Okej, men vart jag brukar sätta fast den här mest av tiden är längst där borta vid slutet. Där finns det en plats att hänga uppe i taket. Typ att hänga den, eller jag ska visa, där man kan sätta harpunsen. Det är precis här framför. Så ifall jag bara... Jag ska inte göra så den här dispånar. Den kommer nog gå sönder här. Men i alla fall då vad man tänker göra. Hänga den... ifall man tittar högst upp där uppe. Typ, man kan knappt se fast den där grejen som åker förbi... nästan vid mitt namn är den där som åker förbi. Den där kan man hänga grejen i. Och sen kan man bara teleportera, ramla ner i vattnet. Sen kommer man respawna och sen kommer man få pengar. Ja, det kom. Så det är så AFK-farmen fungerar. Nu ska jag bara visa annat. Så jag vet inte riktigt vad jag ska visa. Kanske vårt militärplan, det är typ det är en mindre plan än den där förra. Och det är grönt som ett militärplan. Och om ni kollar så är det Sveriges flaggor. Ja, och en grej med det här planet är att här inne är de här bomberna. Som jag tror vi kan snabbt visa för snart måste vi faktiskt sluta videon. Mm, då får du visa för jag kan ju inte. Okej. Okay. Okej, så vi kommer bara... Vem ska vi bomba? Jag vet inte, men... Ni... Ifall... Jag ska visa här. Ifall man trycker på den där gröna som han gjorde, då åker de ner. Sen ifall du trycker på den blåa, då så ramlar de ner. Sen ifall han trycker på den röda, så exploderar de. Och det är så militärplaner fungerar. Då kan man bomba någon ifall de är på PvP och sånt. Så... Och så finns det kanoner här fram. Ja. Och de fungerar faktiskt. Mm. Men ja, det kommer nog vara för den här videon faktiskt. Den blev kort. Ja, vi försöker göra så att alla våra videos blir under 10 minuter. Så vi har en timer igång för att se till det. Och jag kan bara gå in på min telefon och se när 10 minuter har gått. Så... Ja, men det kommer vara allt. Det kommer vara allt för den här videon. Ifall ni gillar den så är det bara att likea. Och sen ifall ni vill ha mer såna här videos så är det bara att prenumerera. Vi kommer att testa i kanske en vecka att göra Roblox-videos.
Och ifall det går bra, då kommer vi att fortsätta. Jag vet inte hur länge, men Isak kommer vara med några gånger. Sen kommer några kusiner kanske vara med. Fast det är allt för den här videon.